Hej, jag heter Ranva. Välkommen till mina samrövare och Fróðskaparsetur. Som listafolk och läsande i universiteten är jag alltid förviten efter att veta mer om vad händer av hinom utvecklingen. Och här ser jag när jag samrövar för jag vanade att näck bättre inled i detta. If I vidjan av en läsande av seturstos och en som är lika förviten som jag. Och i kvarje parste vill jag kanna hur utvecklingar och arbetsrönter kunde brukas samman och att han har fått inled i för att utvecklingen fävner om vad som kan brukas till hur det är att vara läsande av seturstos. Och idag har vi två spännande gäster vid mig. Sigmund som läser Tónlist och Benjamin som är gitarrläggare, sångare och har läst tonlägg av konservatorien. Benjamin är förviten, men han har även funnit spurningar av Instagram vissar som man kan bruka om man vill. Hej, välkommen till. Tack för att du ville komma. Ja. Vi analyst utbygging which fellowships. Du att ordla ringer i George. Men jag har faktiskt tidigare där blåbok och tryckarskaj. Så det var när vi. När jag har haft bruk för tryckarskaj och läsna inte det. Nej. Inte än, nej. Att det är så mycket välfungerande att så hjärtamassage och blasing och allt det där till för Nathan. Det är en baskarbete och sånt. Det är bland så heldig nu att klassekamrater vid Føroya som är sån där absurt och svekna. Och Kare och jag och Anva är faktiskt i Føroya att göra sort drömmarprojekt. Ja, ett avantgarde listaprojekt. Ja. Det kan vara att du först får bruk för det första 8:e dag, för vet. Alltså det här får vara nog så vilt. Ja, nu. Är det något som är lagt om man hade kunnat eller har det själv det initiativ till det? Vi tar fack på ett nu som heter avantgarde och vi skulle göra så baskar på här bant. Så har vi själv valt att vi drömma basera. Så nu för vi drömma logböcker. Är uppbyggningen så abstrakt som en dröm kan vara eller är det mer teoretiskt eller är det sin akvarium? Det är också bäge. Jag har även haft sån öliga teknisk fag om som man brukar Teams-programmen som man brukar i studievärlden. Och hur man ordla nörda hur man sätter en synthesizer upp och vad han är uppbyggd och att för enaste komponenter ger och så där. Det har vi det som vi ja. Men akkurat här fadge har vi som vi har vi Ranva på en readlist är Tónlist. Det är sort det mer som Freja heter nog mer estetiker. Så det är sort vad är list och Vad heter du så sagt? Vad är list, Sigmund? Det var störst på den graden. Helt det här. Det där vill jag läsa nog snägga definitioner på vilken lista är. Men alltså vi tog en egen ord och utför till en egen tanke. Jag minns det så omkring George någon ena för när säger att hvis jag skiter list så är det list. Alltså jag klarar inte finna några friare än det. Ta ett sak som att det är list mest väl inte till goal list. Men det ska släppa vara list för mina skilt. Det måste gärna. Men kategorist är väl bara subjektivt. Vi ser i reflection så klandras det det vad det är goal list. Är det några diskussioner? Nej, jag hade inte. Det är nog så samma plan jag hade. Och svekna alliga. Vi tar hade Ranva som flockar över folk vi är sån mer spicy mining än okej över. Ja, vi tar några diskussioner i mitt. Vi tar såna diskussioner tycker jag, ja. Jag har inte nämnt någon men nej. Men nej vi är tyvärr så få så man kan räkna det nej två. Tid har ju östne åren som det skulle bruka. Sigmund det har legend.
Du kan uttrycka dina mening, Jöknen, jag vet inte. Och ett partitur. Partitur, ja, nämligen. Det är ett gott år som jag har lärt. Partitur, ja. Och vet du att du först brukt den inspirationen som först skolan vid välja lönen. Så det är turné och studio och skriva löv och allt det. Halvväg. Har lärt öllen en kväll, ja. Jag har inte just så redan bruk av telton i min skapande process. Så det har vi brukt mycket mer nu än förr. Är nog så hands-on, vanligen. Ting skulle vara fysisk. Om en böntast så vill man gärna ha halta ting i handen. Lägga plattor och... Ja, lägga plattor och... Så ska det här är så det som ser och inte nervös. Ja, nämligen. Den analoga typen? Ja, också inte. Jag vet inte om jag alltid att han är diskussionen om analog och digital. Men jag ser mig faktiskt inte rär än Så du lustar efter Tónlist på Spotify och huxar som han komprimerar och myndna och allt det där? När du tar? Alltså, jag har sett mig sen nu att där och har en som har en skeka observation om att hi-fi tonlika kvaliteter nu då. Det som vi sett som hi-fi och Tidal till dem. TCT kvaliteter. Så länge vi kom nu att vi kom åter till. Ja. Man är färdig med lyssna grupp nu. Är man färdig långt nu? Apple Music är en färdig lång grupp. Faktiskt du bestämmer själv hur du ska gaska ner som du levererar in till Apple Music och Tidal. Ja. Så du tar upp i 6,5 kHz. 40 bits och sänder du till Arn som blir där komprimerad. Ja, allt är det är ett framsteg just här. Men jag hade som jag skilta så fyllde Spotify inte vi. Ja, jag skilta så så. Men det vanliga personer får inte höra månen. Alltså så realistiskt så ska man vara en ordentlig nörd för att höra månen. Och det hjälper alltså nog så väl att vara han som har just Tónlist så vet man ordentligt hur det är att göra. Så man då ser att du där höra eller följa mån av Platon och digitalen. Men för näkare höra mån att du inte spelar lite en sanch att han har varit Lewis utbyggningen. By the way, jag ser att jag har nämligen inte månen. Jag vet inte en gång om jag kan höra månen, men och är lugga glad vid månen. Men då är bara väl plats. Ja, det är alltid. Alltså vi blev vi tagas uppbyggnaden blev redan bättre för tekniskt och öljan bättre för så det kommer till att vara till stigar och i skapande processen som man ser det gå mal att istället för att winga allt så får jag faktiskt att då lutsunder att det tekniska värden och katalista så ner så man sätter ting samman ordentligt. Men ofta jag viskar som om att ofta tar man gör sån här ting fördjupa sig och så då man nästan bättre förmedla och kanske nästan att fortälja vad intentionen är ner. Är det väl studier sen då blir på uppbyggnaden? Vi har inte andra än studier som vi har till stigar bara. Det har vi nog snägg. Okej. Rätt att lära mig bruka det. Det har vi Pro Tools och trumset och klaver. Faktiskt hela 4 klaver. Som är sort en luxusspurningar som vi kör luxusväl som vi kör ut för. Alltså vi studios skulle också kvart att de 4 klaverna ska välja. En punkrockare vid en bachelor-utbyggning. Är det helt ett neckar som har det? Sitt vicious ska han. Nej, men hur ser det? Alltså, Mick Jagger har en... Hur ser det? Han är ekonom eller han är uppbyggning och ekonomi alltid. Rolling Stones, det är sån utlärd Beatles till arbetarklassen. Till arbetarklassen, och tar där fitte och släcker sån bad boys och sådär.
Det är mysligt där. Man får här som man inte äger. Jag hade det kanske tydligt valt att göra akkurat det här. Så först faktiskt det som du inte äger det. Halta. Det var ju inte att ta en bachelorutbildning. Nej, men samtidigt är det nästan det här hur det första steget som det som följdes att jag kunde vara här. Aldrig fällt att jag kunde vara parster av musikskola omkvarven och just ner i Føroya. Det är inte att jag har en mode musikskola omkvarven och det förs bara som är. Och är alltid sloppnat på i här som spelar till dans. Alltså ta omkvarv jag folk och på inte ganska bort spurst ofta men det förs med spyr ofta men det är väldigt spjör vilt det helt. Ja, det är ja. Men det är ju projekt där. Gen dansorkester. Men det tog jag har gjort allting själv nästan så att säga allt som jag vill involvera i är ting som jag gör själv till att är vi alltid omben. Så seriously som det gör. Men akkurat heter vi ska nå läst och fast och listerliga präka till att det kan mening till mer lite på i att typ fokus är att skapa en list det är inte att skapa inte nödvändigtvis att skapa tonliga lärare. Det handlar om att skapa lista folk. Det alltså att det är helt så tekniskt alltså innanför det är för eller så det är inte så nörding innanför det är inte så som konservatorier någon sitter och spelar tvärflöjt i 8 timmar om dagen eller något sånt. Och kanske är det så. Kanske står alltså 8 timmar om dagen som där bekräftar av tusen sökande konservatorier spelar tvärflöjt och katt det bekräftar det. Det bekräftar med att ett skap tonlike och akkurat kost han tonlagen är nog så näg upp till min själva. Och kvart semester ändrar vi att det ska allvara så snäcka minuter av tonlage. Och här och det gärna är som är nu har vi upptäckt det och producerat det själva och mixat det. Så rör man ju om det att få det att vara så nu så bara nu och så studierelevant som gör det. Det är också det är intressant att bara pella och säga his ner chankren han är totally nutty jag skriver han för 5 år sedan och klart upp till jam för nu. Är det ett krav att man ska då spela ett instrument? Tar man sig in? Nej, det hade inte. Nej. Jag hade det gott hosgått men jag hade inte det väl det very krav. Nej. Inte som ett ord. Nej, det hade inte. Det här är en ekvar ute som är snö, alltså som gärna vill lära, men kanske inte har lärt sig spela gitarr in. Nej, men man får inte lära spela gitarr helt helt. Det Mario är så komponist värna alltså så och så man är en som komponerar också vägna ofta han brukar jo för här tejfashion finnast Michael Jackson var en av timon. Han har ju haft också går futcherliga möjligheter till att göra det. Men det verkar som att när folk som kanske sitter ensam hemma bedroom producer typerna som sitter vid en program och bara ger allt in jag när färdigt det också där. Hej skicka ett point typ att så det som är högre det totasar om utbyggning det är nog det är nog så självstå utbyggning. Att man ska vilja det. Ranchen som lejer det ju den. Nej, alltså eller vad också till det. Du har väl långt gast du vända där till om du har spårningar och sånt. Ja. Du bruk för en hand. Alla är jöken kan tro dagar som ständer. Lagat. Ja, alltså man bestämmer sig för att eller uppgåvan husuppgåvan på nu glöms på nu för den husuppgåvan på nu så är det vi skulle göra en albumutgåva och vi det tjejnamigar och skulle göra 8 till 20 minuter av tonläge kvar. Så öppnas det ju bara upp för hur för den utgåvan hur kan hon hänga samman. En lattemat att få en sån här utgåva att hänga samman på är ju att spela via upptagningen eller lön och chakra så nästa journalist. Så för det ju att så kan det bara hänga samman. Men akkurat
hur vi gör sig utgående upp till nämligen. Till det är igång vi att utveckla ett koncept. Ja. Okej. Vi är för att utveckla ett koncept och som folk alla säger att levererar också mer klassiskt, som folk alla säger att levererar också mer inte klassiskt. Jag har omkring som är bland en komponisttyp nu som är väldigt spännande. Är inte en time men så då särskilt utvecklingen av i hinna nästan. Ja. Det är som folk som liksom inte har torra att bli att skriva noter till strukar. Det här står att börja på att här för nu. Och det är ordentligt kommit igång. Det är det cool. Jag har ju inte konservatorien i Danmark. Rytmiska konservatorien. Här lägger till mest att det danska utbyggnadssystemet är öliga så att du måste nästan ta en ärger om vad du vill till lönen. Da du är som helt unger. Och så hvis det är tonlager så gör man det av skolan jazzar så får man vidare en högskola eller ett annat tonlager högskola. Så får man MGK som är en grundkursus att styrka denna förläggare eller faktiskt göra det klara till att komma in i konservatorier. Och så är du 18 år eller ganska nöjdjan och så är du täckt en konservatorieuppbyggning, en bacheloruppbyggning eller ganska faktiskt en masteruppbyggning. Hur så följt du är det en modell i Føroya eller? Jag menar att vi är det fjör långstande så var det först för när jag ser hej att mig aldrig någon nämnt någon halt det först för han för en under 30 han var nog 20,8 Okej. Det är något som högt med allt annars för universitetet aldrig. Ja. Men det är ju ändå det är ungefär eller nej vad de ungefär för att lära ska läsa och så det som ganska tog sig lite. Jag blev livet student för 2 år sedan. Jag är inte skola för nu. Jag var öliga skola trötter då jag var livet student. Jag tror att jag inte får i skola. Men det är nog så känt känsla. Ja, jag har aldrig här folk som har provat det här för. Ja, det har varit. Hvis jag släpper spela te en spårning. Fall det två var som hur så fallt det att chatta över ut i danska systemen. Så jag var ju nekvälst. Alltså det är ju det är 40 år gammal och jag var där i 80 eller sånt, ja. Då var jag nekvälst. Och det är mest till att det som läsaren vi det hade faktiskt inte någon erfaring som så. Att det kom ju bara från en skola, det för en skola bunch till en annan. Och så kan det vara där konservatorien. Och det är inte galet då jag säger att man ska vara ute och få sig erfaring men jag var något som jag äcklade och jag kom ju en helt där sans från här som jag för du nu inte fletch och bara för att spela tonlager. Jag var inte just något annat. Det var en plan B eller så. Och det är det stadigväck inte där kommer. Så jag saknar inte ganska att det var mer universitet tror jag alltså är åldersmässiga och är kaffe erfarenheter för att kräva. Hvis det är också inte så är du har ju redan ting körande och är det omkring ting som faktiskt är det turnera och är virkender och få andra alltså jag säger det är succé det kör jag det kom. Vad är så ambitionen där vi att söka in här att analysera uppbygging? Det är alltså listarlig succé mest väl inte futurlig succé. Så Nej. så Ser du? till att ta här ute så det går snägt pengar för att vi är när FMA vi Island men och hur snägt ultrasler är ju att tora. Så men tärd är för oss här uppbyggnaden det var för några år sedan det tog en avgör om att han var nog vi var på tiden att röna professionalisera tekniker. Det är alla den där så mycket listar lite och flöjmande att jag har aldrig huxat om pengar. Jag har bara haft arbete med sådana gärna sådana fysiska arbete. Så var kommunen med.
för kommunmär, jag blir handverkare, jag har stört, jag har golv, jag har skift kloaker, jag har städas med barrer och alltså jag tänker just nu. Jag har varit vitla kort allt det runt vinduet i glaser, hejsa det och så. Det var det. Så att när så snägt var att jag tar och jag vet inte det var en 20 utgåvor eller så. Så var det en att okej, nu helt det. Vi har så mission som tonläggare och inte som arbetsman. Okej. Så det här är faktiskt en mat jag lägger som för utfråga showen och säga hej, tonläggare, hitcha ett showen. Ja. Inte bra. Vi känner nu väl alltså. Ja. Så en partialin vi tog in är att syns för han uppbyggning går till fast nu. Det var han som vi hade svinge bäst vi. Ja. Jag vet avviska att han matan till just tonlägg på. Sykta Gerdas bagan. Jag vet inte om jag följde bevisst än. Jag tycker att Sharon hundans ryggväv så underbevisst. Ja. Att för en färna huxa lutsen mer mikrofoner eller gå. Det gör jag. Men det är ofta alltid att man får undervisning från grund. Det är till en workshop eller att det är bara helt grejt en YouTube-klipp. Ofta du pörsar få det in på en väg det som blir sagt undervisning. Ja. Men ofta tar du så stenter och i stövene. Så kan hej, det är tar så vet faktiskt om. Ja. Vi uppbygger det eller hej, ims väl ta jag sa ett intervju vi ankran. Nej Tror du är fair för en bacheloruppbyggning. Du kan få där en master eller en kandidat nästan. Det kan du göra alla lärarens. Ja. Alla det där för vi är eller just planen det. Det kunde väl vara det är ganska på tvåna dröna att bygga utanlanda vi ett långt toursteg. Då en part av hela uppbyggningen är att semester 4. Jag vet inte. Nej. Femte semester. Femte semester är man öliga störst uppfordrar till att färra fjärrläster. Okej. Man kan säkert skaffa praktik i en studio i London eller något sånt man vill säga. Visst det är okej att det. Ja. Du kan färra praktik i Iggy Pop. Anders ska det gå. Ja, vi har haft några samband med. Vi har stått så att Ungen pratar vi han är mycket bra som han är bara en fan om barst. Vi skulle nog finna. Ja, vi skulle röna kontakta på bakgrund av parkstyrspunkt, vet inte. Ja. Och så man blir runt allt. Ja, helt. Spyr för en man som har en konservatoriebyggning. Ja. Hur ska han läsa som utbyggning som tog finns där nu? Läste färg. Och en som har en konservatoriebyggning så tar det sin värre. Men jag tycker att för att vara så klichéutter som man kan bliva så vånande så lär man så länge man lever. Till att för ett öle gott huskott att röna göra det. Och jag möter ju ofta när folk som är äldre som tar som att man kan aldrig ha för några utbyggningar. Men jag tycker att en konservatorieutbyggning är på en helt annan måte än hette är. Det är låda att här som här röna. Men alltså hvis man inte har en konservatoriebyggning, hvis man bara har MGK eller är bara student. Jag har faktiskt inte haft en timme vid tonlägg sedan första G. Och inte att ta var det i fjorda flotje eller så. Jag valde alltid tonlägg fram, hvis jag kunde. Men jag tycker att som är intresserade i allt som är AHV i att skapa tonlägg vill det finnas ordentligt på sjura färg av tonlist. Och unser kurs just nu. Varsågod. Ja. Nej, det är ju. Ja, men jag har haft finns ordentligt på sjura. Lust att det konto som tonlägg. Nörda inte om härst så här. Jag tecknar och jag samröver när jag sitter tossa och jag skriver partitur till jag hade ett så ser vackert år. Så jag inte teckna ett här i men det var inte. Jag kan vara helt då att läsa vad stentor gör.
Och så synker man upp. Ja, shit. Det är då nöklarna när de inte läser bara från bland. Nej, allt är läge. Men tusen tack för att du kom och det var så avhört. Good.